Det lager jeg sprint, og Bakkejord har faktisk gått jævlig bra. Det har blitt nummer to. Två. Det är alltså fyra korridorer. Och det är första löparen som har rätt att välja, och där måste han då ligga kvar. Och det är Jerry Öhlin som har ledningen. Jerry Öhlin ser ut att hålla ledningen. Kommer han, Erik? Och sen en hård kamp om andra platsen. En hård kamp om andra platsen. Bra, Erik! Det var väl nästan så att Paul Murray kan... Bra, Erik! Gå han och ligga där! ...för att se och höra hur det gick. Före Erik Backejord, sen har vi Kalle Gräfnings på en tredje plats och fältet avslutas av Daniel Rickardsson. Det är inga som helst... Bra, Erik! Vad bra, Erik! Nu satsar man för avslutningen hit upp till målet. Kommer upp med den sista. Det är så bra, Erik! Det är Mikael Ojala som fortfarande har ledningen. Samtidigt som kvartfinal nummer fyra har startat. Men det är Mikael Ojala som fortfarande håller tempo. Ska se nu nummer två kommer back i jobbet. Sen har också Kalle Gräfnings. Gå, Erik! Erik, kom igen! Det är bra! Ojala och nummer två back i jobbet som går vidare ur kvartsfinal nummer tre. I kvartsfinal nummer fyra är det Mark Fredrik Usetal. Och fan, Bocke! Fältet avslutas av Rickard Gris. Medan de nu... Varför har du tro på Erik nu? Faktiskt ser det så väldigt bra ut i kvartsfinalen. Han hade den lilla extra gir uppover där. Så... På de kvarvarande två finalplatserna i Folkhands Sprint Cup Herrar 21. Och det är Usetal som är snabb ut. Han gör ett skär genom hela fältet för att komma först ut. Och sen är det Backejord som ja, i den helt svarta dressen lägger sig på andra plats. Sen är det lite tungt där mellan Heller och Mikael Ojala där ingen vill ge sig. Ja. Och fältet avslutas utav Mikael Ojala. Nu är det Backejord som försöker göra någonting där borta. Och det här är ett oprövat kort där vi känner... Vad är det? ...om honom i sprint. Du får det bra! Nu är det... Backejord! I täten. Mikael Ojala. Backejord satt på en väldigt fort där bort. Men sen ser vi att det är en hård kamp om andra platser. Kom igen, Backejord. Allt emellan Fredrik Husetalo och Marcus Heller. Och vi vet att Fredrik Husetalo är en snabb rackare. Nummer tre från Sollefteå kommer han. Åker längst bort ifrån publikplats. Och sen är en hård kamp nu. Det är tre nästan sida vid sidan. Fredrik! Det är så att det är Fredrik Husetalo som är först ur mållinjen. Jajamensan. Fredrik som för det deras del. Du får, Erik! 14-32. Ska du? 14. Det är Fredrik Husetalo som startar med snabb ut. Sen är Emil Jönsson som är... Kom här, Erik! Ja, har fått rassa till lite grann där. Ska se vad Gerard Alin här med start med fyra vill. Han vill komma långt fram här. Ska se om det är någon som släpper. Det är Gerard Alin med ledningen. Kom, Erik! Kom igen! Och Erik Backejord är på fjärde plats. I semifinalen så gjorde Backejord en väldigt anstormning där. Men nu ligger han kvar på sin fjärde plats. Och det här ser ut som att vi kommer att få en härlig avslutning här i Åsarna nu med utförkörningen. Och nu har vi Gerard Alin närmast publiken. Sen har vi den mörka dräkten. Har vi Emil Jönsson lite bakom. Där har vi Fredrik Husetalo. Gerard Alin, Emil Jönsson. Gerard Alin, Emil Jönsson, Gerard Alin. Nu har vi Emil Jönsson i den mörka dräkten. Tänk på Gerard! Från vem som var först över mållinjen. Jävligt bra, Backejord. Och jag upprepar en gång att prisutdelningen kommer att fan, bra, upp, så snabbt som möjligt. Fjärde plats! Joho! Glömde den här fjärde plåsen, Erik? Ja, okej. Fan, bra. Var det lite tungt? Det är för att vi startar allt. Skjønner jeg. Det är chans. Fjärde plås är bra. Målställningen var blivit en 10 idag. Klart det, ja.